Så, tjena Andreas. Hallå. Nu är vi här igen. Nu har vi flyttat oss lite från kontoret. Vi var ju uppe i Sollefteå helgen. Alltså det var ju lite magiskt. Vad tycker du? Mm. Det var i allra högsta grad magiskt. Förutom att det är just magiskt fint uppe i Norrland, så är det ju lika fin cykling. Och en magisk grupp kan man nästan säga. Ja. Av nya MTB-lärare. Alltså vi hade ju, det blev en liten grupp, det var 5 stycken, men det var 3 lokalavdelningar. Det var Örnsköldsvik, det var Sollefteå och det var Rättvik. De som har kommit snabbast igång nu, det är ju Sollefteå som kommer ha 30 unga nu. Faktiskt, som vi skriver, måndag kväll, igår kväll hade de 30 unga som cyklade i Sollefteå. Alltså Sollefteå är lite extra roligt, för att det var ju där Gösta From som startade Skogsmulle föddes. Så det finns ju en massa främjad tradition där. Framåt här nu då, så har vi, alltså det har hänt ganska mycket sen vi spelade in och film. Det var ju ett tag sedan. Mm. Just det var det. Och jag tycker att det är såklart det är kul att det händer saker hela vägen längst ner från Skåne och upp då till Norrland, så att det blir lite spridning på det här. Och nu till helgen åker vi tillbaks till Skåne. Till Hör och Riksstämman. Ja. Med 20 cyklar. Ja. Och cyklar. Kanske med dig. Och där vad är det, 173 anmälda, så det är typ 200 pers som kommer att prova på det ungdomsstämma, eller ungdomsträff samtidigt. Vi håller på idag och planerar träffen 11, 12, 13 och 14 oktober, där vi kommer att ha boksläppet. Just det, på Isaberg. Och då pratar vi om bokcykling. Vad betyder det för dig då? Bokcykling, ja, det var ett nytt ord för mig. Jag tyckte det var ett lite gulligt ord. Då ska vi cykla oss igenom boken, har vi tänkt. Ja. Ett kapitel eller två. Det ska vi göra. Ja, och då jag försöker ju leda in dig liksom. Mm. Så. Det är till exempel då, vad kommer det vara för kapitel? Det är till exempel kapitel som berör tekniken. Ja, kopplat till leder och markeringar. Ja. Eftersom vi tror att det kommer att bli betydligt fler inslag av graderade leder i Sverige, med tanke på många kommuner och destinationer som vill jobba med mountainbike. Och då vill vi matcha det intresset genom att hitta en liten struktur på utbildningarna, så att de liksom rimmar med verkligheten. Så det ska vi smutta på nere på Isaberg. Vi har ju ett antal ledare som är utbildade, och vi kommer utbilda flera. I öst så kör de nu i helgen, och i Stockholm kör de i 1 juni i helgen där. Nästa juni. Och sen ser det upp och sen är det nya utbildningar i höst. Mm. Och på Riksstämman så är det också en utbildning. Mm. Men vi ligger, det är inte riktigt samma drag som vi trodde vad det gäller ledarrekrytering, så där får vi hitta lite nya grepp. Men vad gäller kursledare så har vi hittills utbildat 4 stycken. Vi har 2 till som är på väg in i höst på den kursledarutbildningen, så vi kommer ha 6 stycken som vi vet om nu i alla fall som nya kursledare. Ja, det är väl ungefär där. Där är vi. Ja. Och alltså Sollefteå med 5 minuter till allting, det var fan alltså den här sand, alltså det var ju, vi cyklade ju i sandjord med ganska gammal skog, alltså det var skitfint. Så där hoppas vi kunna återkomma till och berätta mer om Sollefteå som cykelstad. Sollefteå har alla möjligheter i hela, inte världen, Sverige måste det bli, va? Ja. Och göra sig själv till en toppdestination, minst sagt. Ja, och de kan ju verkligen leva upp till världens bästa friluftsupplevelse, guider av Sveriges mest eftertraktade ledare. Mm. Så, där fick vi med visionen också. Så, ses! Snart är det Riksstämma! Hej, hej! Lite kort fart, men det går bra. Så!